god kvöld og velkommen i Utøvdahøtten og Halsø og i Havn til og FM-finalene i Kvinnuhondbóltur mittlen Neistin og Kyndil. Og til så leis at Neistin ræver at vinna, rett og slett vinna hentandisten, skulle til varveit av vånene at endrevinna kvarjemesterheiten som der hevan. Vinner der ikke, så blir Kyndil kvarjemeistere etter hentandisten i kveld. Samme det blir jaunleikar etter at her vinna. Vinner Neistin, så skal alt avgjøres i morgen ved en avgjørende trio-finale. Kyndil vann fyrra finaldisten, bokstav fyrra kvelden, og tandisten vunnet der 26-22. Og så spørningren, og det blir en annan dister i kveld enn fyrra kvelden, fastkvelden. Så jeg tar hver Kyndil om man har med en parten av disten, om ikke Atlantisten, så en stor part, og taktest at Havamonen og i Atlantloton. Jeg har Ninno Johansen med meg til hese her finalene, og jeg Ninno vatt da en annan dist i kveld enn den første disten. Ja, det blir spennende å vite om så slaget for fram, men jeg råkte vi at det blir en sin takta i det. Det håper jeg. Og som fyrer avskårene å få en spennende granndist. Hva var Amoni helt og i fyrra disken, altså var Neistin ikke ordentlig momentet, Johan Kyndil? Ja, det virker som at Kyndil har i momentum fornek, og i disken til han også skulle ordentlig kunne komme til Ilaldi. Så jeg håper at her får jeg gjøre syndemorra på sjur det, og få spille ganske syndebøter. Ja, vi sitter liene av bøttene nå, og til Neistin i blavon, og Kyndil i grønnen, så har jeg sett alltid være. Og vi kan si at Neistin stenter ut i norra endanon, som alltid har vært næsta halvan, og Kyndil ut i sommer endanon, her Kyndil alltid har haft fast tilhalt. Og jeg aldri kan si at det sinter mer liv i Kyndils VS-fjeldene enn næsta VS-fjeldene. De har kanskje mer Joshi ut til at feira et mesterheit, og så at Østlig i kveld verden til Viltar. Men de i blavelevene kanskje mer i bojestøv i Hoksand og så, at skulle det hente at Neistin vinner i kveld, ja, men så kommer vi sterkt etter i morgen. Vi kunne nevne hver jeg for å spille. Takker vi Neistin først, så er det Frøya Pedersen, Susanna Nødsøy, Lilja Mohr, Birita Ingolfsdøtter, Eirberg, Barbara Johansen, Dros Ragnarsdøtter, Bara Hansen, Marion Falkvart Danberg, Asa Dama Nestabø, Margit Veie, Brynja Høy, Frøya Adonka, Torhalla Torsteinsson, Gunnfrøy Nødsøy og Jacqueline Dorhus. Og jeg kjenner det så Maja Drakulojovic, ytla okkur tøllugt. Vi sier henne Maja Igosjer fra Dagadlana, Anja Eliasen, Guri Esberg, Bara Hansen, Osley Sjunadøtter, Bjørsta Johansen, Gorun Restorff, Anna Brynnes, Suna Hansen, Birita Mortansdøtter, Tomma Pedersen, Lea Doros, Helena og Krafesteine, Var Thomsen, Eile Sjunadøtter og Tori Arke. Jeg også at det er fullmannaliv, har sagt han, så jeg vet ikke om jeg mangler til å lese av tøttningen. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre. Det var nærmere må. Det var nok så lese Kyndil tok Neistin sin bolle, og i det fyrre finalen vi har vært mer aggressiv og mer kontakt i sin spill, ja. Ja. Her er mer aggressiv her, og her er Neistin mer passiv, men det har vært tjokken alt der. Særlig vært stå over Neistins måte å stekke 6-0 her. Kyndil har hatt mer densle fra sin lang grod av verja. Og vi er mer aluskuttene, eller hva skal man si. Og vi er så. Og det ser ut til at det er sånn at Neistin fra börja. Det har vi kanskje lagt seg for innan börja. Ja. Kyndil ser ut for at färra i första alloppet her i Destnon. Jag spelar Åman etter fra norra endanon og sor etter. Og Bjørsta og Bara standa av myene, klarar att sätta Destnon i gang. Domarer og Daniel og Kere. Så det bare fornavnet å se. Så Kyndil der i allopp. Destron byrjaver. Og der har vært Gorona Sochi av Batchenon. Og så har vi Onnur Brynnes av vinstra Batchen. Bara spiller mitt fyrre. Og Tori og Osley av Wanchonon. Og Bjørsta noen strygene. Og så misser debatten ut av Batchenon. Og Neistin for i Alop.
Birita og Marion. Og Neistin spelar vi Birita mittfyra og Marion og Eir av Bakkanon. Så har der Ase og Lilje av Wankanon og Brynje av Strygene. Frøya Pettersen så i Malnon. Och Neistin i alla fall. Och så spelar där över botten och Kyndil förra stäven Anna Bremnes. Och hon om att vara läs. Och så får hon Tori Vissar. Och så Neistin kommer och på plats efter. Ja, det är den väl hem Neistin. Här går Lukas var vi kontra mål in ändå. Ja, det var så just 140 här börjar vi. Bägge linjer med botten i första halvlek. Ja, där skulle Lukas igång. Ja. Det var Gordon. Så bara Anna Bremnes. Röna finna strykerna. Neistin för att stäva botten. Och Marion spelar botten fram med Birita. Marion Danberg. Och en ordentlig tackling här. Och så lägger Neistin sig 8 Eirberg. Ja, Eir träffar sig direkt nu. Och släppte skå. Ja. Kyndil Röna svär efter. Och där blir det rätt 20 meter kast till Kyndil. Gordon bara. Anna Brynnes. Det var Anna Brynnes och Tori Arke som skotos. Bra i parten av Atleman och Kyndil i till distan. Kyndil hever inte uppräcka backskyttar. Alinon. Säljer inte i hinnen för någon här Angel Vinstra hämtar spelare i över. Det ser ut att ligga väl till Neistin ligga för in i boja. Asle som att det hon kommer just och termal något så spurskon. Ja. Det har gått det in. Hon ska ju skjuta vi högre i armen här så här är snäck plats. Och det ser ut som en Kyndil spelare som 5-1 uppställningar i vägen när börjar vi. Vi är någon spelare som kommer in i vägarna. Bara och såna går det om och allt värre. Ja. Systranar. Det blir det med fyra. Så är det Marion Danberg. Birita tänker sig efter utav vanchen. Och så där man nästa på. Och så skjuter där stångarna. Och Kyndil ska skifta. Det är en skiftningsna från varje till allop. Anna Brynnes. Och så var det bara Anna. Röna på botten med strykna. Neistin är gå med väg. Ja. Det är det Marion och Brynja. Ja. Där stannar det kompakt där. Kyndil kanske kommer inte så lätt till Jackson nu. Som där har just vid Hindestan. Ja. Brynja och Bjärsta i hotnatögon. Här har Tidje Menkantisten här inne i strykne och Lanslin standard där samman och väljer ny värne. Nämligen. Där känner väl vad göra. Ja. Kyndil Röna spela. Anna Brynnes för ut öarna. Ja, det är en häst annar nästa hopp för alltid det. Ja, där så jag mer klar ut. Ja. Tänsa här. Anna Brynnes uppe och lankar han ner. Ja, gott mål. Ösliga gott så. 2-1 till Kyndil. 4,5 minuter färre. Så är det Neistin efter. Och ända ner 5-1 värjan kör Kyndil. Det är nog för jag lyckas med att täcka brotten och kanske sälja Marion. Ja, Marion har gått skott han kommer in i vår och för jag stäcka då har fan ut efter så bra man får ut att täcka. Och här rent ju så att Brother Jackson och täcka skott men det här där vill jag ha han. Där vill jag ha han ut istället för in i vår. Ja. Så Kyndil slapp ju alla batter. Bara Hansen. Gordon Restor. Anna Brynnes. Bjärsta känns ut. Men angar övergång till från Vänkernon. Så att Tori hever nekvar egenlikar till att komma vid i spelet. Jag har en rundgång för jag vet inte att läsa sin ro. Det virkar som det först 2 all brukar inte väl vid utgång till Tori. Det där tergera för några fejl.
Så det Anna Bremnes satter, så innan strykna Bjärsta. Och ska se domarna. Här var tvär romarna och gott kors till var det är? Ja, är för fotboll. Frikast till Kyndil. Bara Hansen och Boron. Så Anna Bremnes, Tori Arge Samuelsen. Anna. Och så bara, men Fröja Petersen Björgar. Kyndil spelar upp vänster så ju, det ser ju så. Ja. Ja, och så är det Arthur Jotnatökon och go tackling. ja, så var Bjärsta. Reglerlig tackling här mot Eir. Och så där man nästa boll. Birita giver om till Eir. Och så har vi sån goda fotskiften. Hon har haft det sånt där stretch i sätten av Arne. Vi vet det nu. Marion. Eir för in motor. Och har varit en tråk. Och så är Kyndil möjliga färg mot alla upp. Tori och Jöknon. Hon skorar. Tori och ett Kyndil läge. Och för vi man ser fotlare skruven. Tror jag till Kyndil. Ja, börjar nu. Kan se det. Ja, det var färdigt till Macronare. Gott kors till Richard Neider Tanningram. Suna, ja. Suna Hansen. Ja, Berlin väl är det hända ju klar. Ja, ja. Märkst väl och vilja att ja, så missar Airbosten och Loska är så hanta möjligheten bort till nästa någon. Tekniska fejler. Så det Kyndil latter. Bara till korderna. Vidare. Och så Kvalskringar. ja. Och så är det nästan tar. Birita helt fram och jag till Asem. Och så är det om man missar botten. Men nästan är framvis i alla fall. Så kommer bara nästan någon bara Hansen in. Finer ny spelare men har varit veckat helt där också igen. Ja, och då skulle väl spela nu. Ja. Fördela spelet. Schudrich och Nexal men 38 år han man. Så blir det bättre plats till nu. Nu får det så tjän. Det spelar kött nu nästan. Asa och Vanchnon. Och frikast. Birita. Och så är för helt svärt botten men hon blev fort ganska center. Ja. Och så är det händerna av loften så kommer någon. Så nu ska Neistin nog kött på skotta mot Malmö. Och här kom det men inte innanför den. Här tog chansen och skjut men målkast till Kyndil. 9 minuter kvar ner och här är tror jag till Kyndil. Och kan se så kommer ner detta. Frikast. Bara Hansen och Anna Bremnes. Det var ju så väl lagångna tror jag att han så nega minuter. Inte näck mål i det någon. Gå över. Ja. Halt det var en steppa final med Berlin i Västra Fjör eller när det var näka det samma på mål. Ja. Varje spelare var ju har sett att jobba om först. Och det är väl Neistin tror att tackar vi kanske sälja Kyndil. Här är inte näckver regulära backskyttar alene. Det här pressas i Jöknon. Ja. Här är Onnur som fer upp från att skjuta till Anna Bremnes som är den ganska bästa bojen. Ja, så kan för så skjuter Kyndil. Neistin, Eirberg, gott skott i nätet, 3-2. 2 till Neistin, 3 till Kyndil, 20 minuter kvar ner. Kyndil, Anna. Och så ut av vanchen. Osley, för inte mål. Och Bottrömer danter till Neistin. Eir framåt till Bara. Birita. Så stäcker där av för lyckas man få Temarald och spela någon och
Så läser spelaren kommer lite ut av sina positioner. Bara spelar mitt fyra. Hever Eir högre mejen, Spirit till vänster mejen. Nu rör det att få åttaren in. Han som däckar framme. Så där släpper bäst till. Ja. Så här för Lilja till strax. Här är plats. Här var bara plats. Så passerar i Jöknon. 3-3. Hade det som kan bli färdigt till Kyndil att det så offensivt. Att det så kommer in så blir det så öt i ensamhandlar. Ja. Och här rönte så Kyndil att skjuta men Fria fick handen för det. Neistin apríl uppe. Bara och Eir och Birita. Det lukkas med att grundspelet kan nästan gånger sen smittligare efter att bara komma in att det. De säger det kanske mer fel då. Ja. Vart Eil spel väl. Och det gör hon. Birita. Bara. Eir. Han skulle kanske färdig här. Det kommer öka längst in. Ja. Men det är att vi har fått skåta. Nu ska skjutas, ser domaren ner. Eir. Och man kommer tjocka och Maja fär händerna fyra. Ja, det har fort fär. Ja. Hon är rätt folkskift här, men först vet inte Örlian om man är kommer tjocka lite så kött gång där. Det var som brukar hon står ju så när vi har släppt till och så tar hon skjut och så rätt och blå så kvalificerar sig. Nej. Och där ska det vara att Maja ställer mål. Och skiftar Kyndil och Sindra Falkjön. Suna är kommer vi alla på nu av Batchenon och Gori Esper kommer in av strykarna. Ja. Hon blir Eisner spela back spelar vi först. Bara och Suna. Och Anna. Och så Astancherna och botten stöcker ut till Osley. Och så efter Bara Hansen, Kyndil. Det är en par Hansen, Kyndil och en Neistin. Ja. Det är inte. Och på spelar akkurat samma plats vi spelar där, ja. Anna Brunnes, men vi är helt den. Ja, man ser där Röjna får spela i vinst så ja. Ja. Kyndil har ju snäckar skott möjligheter högt med igen. Då kan spela kött Löve center. En sorta. En sån som Suna är otroligt skada foten. Hon Ja, och så missar där bollen. Och här får Birita stäv in någon. Hon vill pura läs. Och hon skorar. Och så är Neistin 8. 4-3. Till Neistin. Det kommer att styra i alla spelet i Kyndil. Bara och Suna. Det är som om att systemet i Kyndil där ofta öppnar sig någon neck och tar det så skulle göra det längre elvingar så blir det ofta skojvar. Ja. Bara Osley. Suna. Tori. Och nej, han får inte. Han får inte mål. När vi men Röja Björn. Röja ständer väl akkurat nu. Ja, nu är de ordnade vakna. Och Neistin om man kommer jökna till. Nej, man glädde sista kär. Jag får bara knudda vanchen. Ja. Lilja var klar, men nu kommer kanske det kan tappa på. Färg sig alldeles nu. Ja, nu är han gålet och sen är Kyndil fick mål. Ett kvarter kött färre. Och mål är framvis i snäck till Tjejmål. 4-3 till Neistin. Arberg, Maja Björgar. Suna Hansen och bara. Och så nu har vi Fria Örlian stångt av Amalia. Det ska mera till så Kyndil har skjutit ut från här må Röjna släppa spela sig jökten kanske. Ett lag kommer till skott här för att kunna träcka bästarna bättre. Ja. Så nu är bara bojar. Och det var ju att vi är inte Röjna som är. Ett kvarter färdig för alla inte. Ett kvarter efter. Kom i halva läge. Och ett mål av månen. Nu är det Neistin som är 8. 4-3. Efter att Kyndil var framme för 3-1. Här. Birita. Frikast till Neistin. Skottkors till Osley kanske. Det såg nu vet jag det. Det var bara. Ja, vad var det hon? Skjuta det.
Ja. Så kommer gåren inn i värjorna. Hon är Majra. Han ska fylla sin bara upp i värjorna. Bara till Birgit och Asan. Bara skjuter, men Maja bjargar. Maja spalte ser väl till Kyndil i förra finalen, men det ser ut som att Fria Pedersen är vid att... Hon får inte väl vid. Ja. Jag vill se där standa på väl. Ja. Ett till skåpen som kommer ut för att attacka där utanför dem. Ja, och så är det ganska eisen så på mål nu att kvarkom parten ettans att spela sig ordentligt i Jöknan. Nämligen. Det är inte nekver ordentligt mål nu lagar just någon. Nej, det kommer inte på i Jöknan. Nej, värjarna är det och stärskar. Ja, tatt på mas. Kyndil, Suna, Rosley och Anna och Bara, så Tori och så missade basen utav vattnet. Det är kanske ett timeout som ska till Kyndil nu. Det här är inte mål finns ju i vet inte. 7 minuter eller ja, jag vet inte länge där. Och Neistin är men inte tror Neistin för heller inte. Det är resten också längre mellan mål. I hela tiden öjla för mål, men det har varit allt alltid, ja. Ja, det är tvärgång av varje. Ja. Vad för så maka. Säg John minuter kvar nu i förra halvlek. 4-3 till Neistin. Och här måste det bli 5-3. Men Lukas är klar. akkurat inte klar. Kyndil att i alla fall. Bara till Sune. Så Anna. Frikast. Det rycker heller inte väl att spela den strykna. Bara till nu är det så Suna. Så kommer Björsta ut äsna. Bara en rundgång där vita. Ja. Suna Reiner ut av vanchen. Osley. Anna Bremnes. Men nej, här är inte att göra. Mål kommer inte. Här är något att bo in där större chansen att komma och spela långt. Ja, det är något det. Det är sin avtalnar kanske och det är Kylman. Ja. Örskjön lägger reisen var sagt hans. Det är att... Har säkert där står att långt nu. Det avska där kanske, ja. Och kanske då lägger en större press att döms Anna som Ja, hon var till att hon ska vara nämligen. skjutten, ja. Och som jag får nästa världen syns ut så var det något att köra ut från. Neistin i alla fall. Nu Marion kommer in här. Eir och sina stigna. Men här blev hon hilten. Frikast. Birita och Marion. Venstre med till Eir. Birita. Marion skjuter i nätet. Och så är 5-3 till Neistin. 5-3 Marion Danberg. Här ser man så sant på passiva av Marion så skjuter hon skårar. Ja. Alltså Kyndil skrutjar efter en vänsterhänt spelare. Är det rätt? Alltså det har blivit så Det blir ska slå pressa allt. Jag tror den är vänster så men sporting värmder ska bara rätta 6 spelare och så spaltar Roma till Sunda. Det visst Sunda sen ensam med man i höger så klarar hon att komma på boll. Ja. Är det Birta som går in till Kyndil nu nummer 11 ja. Och det är Birta måste stötta ja. Så är det Anna Reiner i strigna. Rikar inte. Kanske där öppnar det på frikast. Det vet inte. Och så timeout. Men det är som att jag så här outgående allvängan kanske inte lite så är det ordentligt. Vi möter en sån ny som Neistin som ligger och bojar efter just fighterna faktiskt. Ja. Och då är skottstation kanske inte så gå ut för här. Att för inte lösna. Så blir det kanske lättare att täcka upp. Och Latcha Fröja stannar utanför. Hon är för steg och tror väl nu. Ja, hon är väl rätteliga spats upp här och den gamla Fröja vi söker nu. Och hon är väl Bjarka Öland kan skåta nu. Ja, och just det Maja röst är väl hinna ända. Ja, hon är väl just så till sten. Det måste alla spel där ska konstrueras om. Alltså varje part som är av gårda i Chadan. Det är också. Så bara om person.
Ja, det var spännande så ja om Kyndil för hålla och där så är så tänker kanske sen av spänning ju efter. Men det är målen är så stort. Det är 2 mål om månen. Men mot inte mål den ägg. Nej. 8 mål och 20 minuter. Ja, det är. Jag vill ändå. Det är mindre än vanligt. Så är det spel uppåt till tiden. Bara till zona till Osley. Birita Morstensdatter. Och här ett Neistin. En mycket spelare skulle lösa upp. Hon är över skott. Ett omtrent skott och snutte för igen. Fem på iran Neistin i alla bjatter. Eiberg. Och Potter dömde till Kyndil. Och han kommer av domaren och Tori Kjeltar domaren till han kommer han oräkvar den som han känner. Jag vet inte. Tori är otroligt skjut och där tackar chansen och skilda vi alltid det riktigt fram och alla får där nöker skjut lätt mål vi Tori så lätt det så otroligt väl om. Ja. Ja, jag ska inte säga om domaren det rann fyra igen men det var ju inte vilja. Hon är så skjut som säger att ja. Neistin i alla bjatter. Marion. Birita. Brynja. Marion. Och Birita skjuter back så nu. Suna Hansen. Birita. Suna. Hon har för show. Och så ser man ner 2 minuter till kvar. Brynja. Ja, det var kanske ett Iva stöva här. Ja, det var kanske Eisnes inte vara att tråkigt lite alltså. Hon hungrig nu och så med Brynja tack och gärna. Ja. Ja. Kör över några utvisningar. Ja, det var fint. Så har spel över kontant så det är rätt kan man säga. Ja. Här är vi en cool call. Ja, det är det så. Ja, så får det så jag alla spel så Kyndil levererar skipan nu där är en flyer. Där har så man inne så det är inte att spela vi en egen spelare. Men här om man missar bollen ner. Frikast. Asley är pura fröjd jag vann men det är att här vi har lätt där ring väl vinner kommer. Här kommer. Nej, och så missar han. Ja, men alltså. Inte så gott. Nej. Hade det som anglar. Ja. Så Neiva. Neivleitchen. Kunde vara bättre här som för någon och det var ett Osley bättre än grannar och så är situationen i rejäl om det. Och i mer låta stöve. Kyndil. Men Birita skjuter mot det mål men mannen kan så det här inte få skott all upp i läna det är väl inte. Bara och Anna och Suna. Anna, nej bara skulle säga här Anna och så står det igen. Man får lyckas som hinvägen och så var ordentlig plats och nu blev det 5-5. 5-5, 22 minuter kvar nu. Och Neistin får man nu åter, ja? Nej, 20 sekunder efter. Men det skiftar ut till mamman nu. Ja, det var det, ja. Det var Brynja som räcker ut och hon kommer in efter 13 sekunder, 12 och så lär det kvar lösa igen. Marion, Asa, Birita och Eir. Och ja, Sindra och det får man är. Trillande, men nu är så. Det händer när loften här ska. Och så blev Birita Leis och skorar. Otroligt Alvin Cross och ja. Knappt blir värre om Pura Leis här som är igen. Och väl säger jag. Frikast till Kyndil. 20 minuter efter att fyra lägen. Neistin 8-6-5 mot Kyndil. Bara Hansen. Och Anna Brynnes. Suna Hansen och missar han. Och vi såg flera för heter. Det känns så borta för eller. Ja. Och Janne var där. Osley som var pura läs och miste botten och nu miste Suna Neistin så efter det för näka som spelarna själva kunde räkna att optimera. Det var ju ännu nerver som spelar. Ja.
Får lite harspix av fingrarna kanske. Ja, det kan man smöra. Ja. Ett loppeskott i nätet, Schäfim. Så Lukas har träffat målet. Hon är bra förför. Ja. Hon hävrar det här. Handen för längt ut i Annaborg och så skiftar han rattning. Ja. Så häver Kyndil går sig finna en Laman spelare ut av börjar snär. Känner jag inte. De måste ju ett nummer Arne. Ja, Arne är ett visar ut. Anna Brunnes. Ja, hon verkar ska mara frö in och nästa. Nummer 2 halt. Anja Eliasson heter hon, ja. För nu tar vanchen Kyndil och här spelar Anna Brun och så är afterbotten där till Neistin. Jag vet inte vad det gör det här och här är att en spelare Romar Laser John Neistin och där skora. Och det är nummer 6 Barbara Johannesson och så är 8-5 till Neistin. Halvdan dömt skryt. Okej. Anja Eliasson. Ja. Anna för en rum att spela. Ja, Anna Bremnes är flott sig ut av högra backplås. Eller bara och Anna. Innan strykarna till Bjärste. Nå, så Bjärsta kvar ut i 2 minuter för att bruka sig. Ja, hon helt där hänger igen och blir det. Ja. Vi chattar lös. Vi ses för. Men det är så frustrerande, man måste stryka i för Ja. Och han ska känna av sig att man häver bättre upp på bordet. Det är väl så att vi har man chatt samtidigt. Nämligen. Men så att damerna tar finnas ju inte kvar som helst. Och, nej, det tar över dem att ska leva fram, ja. Birita. Och Anna och Tori. Och hon skjuter ovanför det. Kyndil lever äkta stora trodlagar i alla spel. Ja. Ringkvist kommer på chansen här och tar chansen som kommer direkt vill jag hålla men ja. 4 minuter, gå 4 minuter efter av 4 halvlek. Neistin 8 vid 3 mål. 8-5. Bara. Och Marion. Och Birita. Och och Marion, hon skorar. Maja står som nält, hon kan ska vara lyckas att fänka det ska vara bännen. 9-5. Här är Marion. Jag vill jag cykla den och släpper så långt in och så när går fel. Jag börjar med att mamma det flosse och så skjuter. Och Marion är ju skytten av Ötlon och Hessenbaum-linan och det är öjliga fire är det verkligen skyttar och det är något som man ordentligt manglar i först om handbollen eller särskilt kvinnuhondbólt ganska skyttar. Ja, gör. Och onkel säger att det kanske kan ta i att man inte nekvar över importera skyttar utomlands och så man kör den finns ju tar försku fram. Ja, det har snackat den om. Ja. Att ta blodar utländsk som får att det avgörna. Ja. Och här kommer ett underhandsskott från Bar och Hansen. 0-6. 30 minuter efter. Ja, förra halvlek. Fädrar få Sundmar och har sin skotten så. Ja, här så kan det vara spännande till Sundmar. En 2 underhandsskott går sig färdigt så där, ja. Det så är nationellt där för Sundmar och så blir bättre plats ner stryken. Det är just det, ja. Så har vi är svarba ja. Strykan är vi finns en ägg. Nej, här är inte rum mer till Anna. Nej. Och nej, vi det heller kör snack för stryken så nästa nu. Marion. Birita. Nej, tar av bort platser. Är för nu av vanchen och Birita av batchen. Bara så där Marion. Och hesa för skott i Verigaren Chancellor. 2 minuter efter så ser damerna ner att nu ska skjutas. Och får skjuter. Bara hon ränner men det är vi så i nu. Så är Kyndil turn. Birita. Bara och Anna Brunnes.
Birita Morsansdotter, Bara Hansen, Anna Brynnes. Frikast. Så kommer Anna Ivromater här vänster med in. Här som vanliga spelare. Bara mitt för det. Birita. Ett kors till Marjona. Här vill så vara man för att gå korsen i mitten. Det där tar kappas alla tunna platser. Ja, det där. Birita och Bara och Anna. Ja, alltså. Det blev broskast. Det var det mesta att det kunde få på snär. Och Anna hon var i den här stöven. Kanske kunde skjuta här, men ja, kanske. Det viskar som om manglar skritt alltså. Ja. Alltså fast inte långt in och allt att spela. Så får hon broskast och hon ska skjuta själv. Och hon står där. Nutje tjej. Neistin 8, nutje tjej. Nu går halva minuter efter att förra läget. Och Neistin sätter en spelare att rätt i all uppe och tar målmannen ut. Så för Kyndil fram av Sverige Marjona. Birita Bara. Och Jordan Scholl Nutsøy. Ja, och så är det Birita Ingolfsdotter. 40 sekunder efter. Bara Hansen. Birita. Och så var det bakgrunden till Kyndil, men tog in om över affären. Och så lyckas Tori och i sista sekunden att skora. Och hade gått det här var Vidja-timen in i halvlek. Ja, otroligt gott. Ja, och smala måne. Och hade det Tori är så otroligt gott till. Ja. Ja, så är 8 månader efter 28 och det lukar som efter grön i Erna just det var som alla första målen här. Ja, det gör det. Ja, men det var Neistin som hejade sista all upp i missepotten och så är det Tori. Hon får som fokus där och där får form och trodde som Marion. Ja, det är ja. Det är gott att komma in till. Ja. Sånt annat. Ja, men så här vet går rätt igen spänning här till sätten halvlek, men det är alltså Neistin som är 8-28. Det är en annan distan än nu så är inte distan men gången är nog en syndrome. Ja. Det är tvärga över. Ja, det är stort någonting kan man säga. Alla spel är så som så alltså. Öle strilt gånger tungt där på. Alltså jag försöker. Ja. Det var så att det var något att halva chansen det kom inte där högst då. Och ta kom inte näck mål till det här går mål med att han för vägen där. Banen då. Så ja, men det blir vanligt spå om att nu får det hända men heter en öppen distribution nog för Asana. Det här viskar som att ta i linje för att köra på center så är det här som ligger framför. Ja. Ja, vi får alltså tjän. Som sagt, Neistin 8, mycket 8. Du kan se att Kyndil är 8 mål från blå färgmästaren. Ja. Och det är så stöv så varvar det Neistin akkurat till stövna som krävs så timer för att få en avgörande 3 finaldis som är i marschen. Vi blir klagare med halvan timan. Här är halvleker som sagt och vi stäcker av en löte och vi är efter så tror jag knappt att spelarna kommer av ett till att här under sättna halvlek. Mycket 8 till Neistin. Nu halvleker är i och FN-finalen med den här speline. Kyndil vann 4 distar.
i karriären tar ju börja igen. Ska vi se. Så där. Så är det väl åter och i Udåttarhöllni här och Halsö och i Hvonn. Nu är det sett halvleker av FM-finalen och i Kvinnuhondbóltur mellan Neistin och Kyndil. Och här är ett mål av Mona. Och till Neistin, det blåa lie, förjamästarna som är i 8. Och Kyndil har vunnit 4 finalerna. Och vinner Neistin nu, det sättne. Så blir det allt avgjort i en 3 final i morgon. Men ända att döms jämnt så är Kyndil förjamästare. Så nu blev det ordentligt spännande efter. Så det var en löte här. Neistin var färden 3 mål i alla förhållanden från Kyndil. Men nu är det 1 mål av månaden. Neistin börjar sättna halvlek. Men det är... ja, det är många spelare. Det är inte väl man är. Det är första lötena. Nej, det är kanske mamman nu. För jag ska spela 5 i alla. Det är tvärutvisningar. Eir utanför mot att rätt och Marion har annan. Ja. Och så har vi Jacqueline då som är kommit av Vättlen. Och Asadam har nästa bön. Jacqueline efter. Det är viktigt att Neistin inte att lägga några bästa rätt nu och få tog in en sönder. Ja. Det har det kanske att runda spelarna här Jacqueline och Asa. Men domarna har händerna i luften nu vill jag få ett skott. Och till Montelocka här Lilja kommer ordentligt Jacqueline så in här. Men rakte inte målet. Så ska spela tack stå på där. Och en är det Kyndils kvinnor tvärflare, men är för att komma av Vättlen helt kött. Bjärsta, Suna, Anna. Och så för under Jack de räkar oss. Förståndsnat här var bara Hansen. Ja, här var plats och slapp för Jack men shade av förståndsnat. Så är Neistin färd nu i allop som ja, där finns ju annan innanför. Birita. Och Eir. Asa spelar matchen för Marion. Jacqueline. Asa, Birita. Skarvsändning, Kyndil för att stå på botten. Och nej, törs jag kasta bort så mål i pura uppe. Himpras det inte och Drallan kan skoja sån och om man missar bollen en tag. Men där får frikast. Och så gör det där en fel av en lörnslam för vad Ja, mas. Nej, det tråk. Ja. För kanske mas och skritt och allt möjligt så skottet. Ja. Så är Neistin jag kallar ju nu är det fullman här, ja. Ja, ja. Ja, där fick det ju ut något väl. Nej, här fick Kyndil långt på. Oj, go on chance. Ja. Så då brände. Så då Neistin. Eirberg. Marion. Och Eir. Hon skjuter vid så nu. Så är det Kyndil. Bara och Anna. Bara efter om man kommer Jacknon. Så fick han skomp och tar vi frikast. Karolina halda färden uppe Kyndil. Ja. Och halda pressen. Ja, här var det kanske avtala i halvleksmål. Så är Anna mitt för det. Bara Hansen och Anna. Vojare, Suna. Och Reina lycka bollen i strykna. Det är inte lätt att komma inom med sig här 6-0-värderna till nästa någon. Innan strykna, Bjärsta och så är det bena vid någon. Anna och så Bjärsta efter. Och så. Ja, ska se där nu. Så är med att Marion är för. Hon får ut att Marion långt ut efter. Och nu skomparna ser det. Bjärsta för fätra bussen om till början. Ja. Marion är inte att inne så. Nej. Det var andra utvisning i könen så nu ska han ansa sig. Så släpper han sig att det visst är en för. Ja, spalter det trutcher och en halv minut. Här är sätten han lägger inte bara kom igen. Det är utla minne om för alla. Ja. Konker. Och sen chatta nu borde vi nästa plats vid utvisningen men
Reina spelar kött. Och här lyckas det. Här lyckas det spela strikerna. Det är kanske allra första för vi då så. Spotten vill spalta in i strikerna. Men nu var kanske bättre plats. Här där finns jag på 7. Ja. Det var Bjärsta Johansen som sätter han ner och så blev nutche. 4 minuter för när det sätter någon lägger Jan lägger nutche. Bjärsta är otroligt stark och tar en fair bäst så plejer han ofta från på 7. Ja. Och för resten straff för det samma att vi. Jag ska läsa till halvdana. Nu spelar Neistin Schäfteisner. Jacqueline i botten, renner bra till Jacqueline ner. Suna Hekkojene. Här är några Aramonia timebauen. Ja. Jacqueline spalt in kvar. Suna hon är 16 år allt, ja. Nej, det är här då. Lilja, här kan nu finta sig väl. Det var flott. Jag hade kastat vi hela i handen ja. Kastar vi flott. För flott. Lilja Moore. Flott time sorry. Ja. Touch till nästa. Tror du var ganska svårt klar där? Nej. Bara utan strikerna. Nej, utan vanchen skulle du säga. Anna Brunnes. Suna, där spelar den spelar kötter och här slapp hon så Jackson och tar mål. Ja. Bara Hansen. Smösar in hon. Och här kakten till en affär till plats i. Ja, där är det. Marion är ju utvorsten. Hon får komma in att man har låtit. Så nu är det Jan Lager, touch. Så Birita inne. Och Neistin får man över. Eirberg, om man kommer Jackson. Och brottskast till Neistin. Hon ständer nog innanför. Ja. Brottskast till Neistin och det är Marion Tandberg som ska skjuta. Och Maja Björkar. Neck Asia för Kyndil Maja tar straffen. Ja. Och fick handen för det. Så då innan stigen till Björste och han skorar och nu är Kyndil att råta. 11 touch. 6,5 minuter färdig i satt halvlek. Ja, så skett kan det vara. Det går akkurat samma över Neistin Johanne. Så läser jag åtta, men Maja Björkar i brottskasten från Marione. Så det Jacqueline, hon släpper Jacqueline. Och han fer i nätet. Han lukas akkurat. Maja hej hon nu. Det var det här goda fotskiftet till Jacqueline här och Lucas som smejsar in om här. Innan strikerna, en affär och återmål till Kyndil. Ja, men nu så kör vi ett ordentligt handbollsspel. Ja, det gott arbete på Bjärsta och goda inställningar. Ja. Det bästa de kan arbeta vid. Knappt för Bjärsta alla bollarna nu satt någon lag. Så fick omkade för alla lag. Här kanske blir sin mer lästa nästan mot vad det var för roll ju. Där har han haft en kvar ut i hästen kanske så är det väl. Ja. Så Jacqueline. Så springer de. Ja, så ryker Anja Eliasson ut. Men det är kanske släck att byta på Jacqueline in. Hon är en ekvivalent spelare och häver att här fotskiftet som hon kan bjöa av man till man. Hon blir kanske spatten väck på så. Det är ekvivalent skjolta. Och nu finns det ett gott mål och nu finns det en utvisning mot Kyndil. Hade hon över mål. Ja. Men är det 12-11 till Kyndil. Men nu är Kyndil en spelare utanför det och Neistin i alla fall. Birita, Asa och Eir. Här är Synder, ja, och så är det Jacqueline och skorar. En affär. 12-12. Ja, då lukas jag nästan att träcka alla Kyndil-spelare i hög så och så står Jacqueline fria. Ja, det var öjliga bärligt i Kyndil-Sverige här med en. Bara och Anna och Tori. Bara till Suna. Och så är det Bjärsta som i färd av vanchen att få tvåna gänga. Rönner att drala. Kyndil böjer efter till utspelaren som är utanför den. Bjärsta vänder från åter. Så är skånket höj, men nu är händerna uppe i så damarna.
Anna Bremnes, hon fer och i Jack. No, hon skorar! Hon skorar! Ja, jag tycker att Fruja är inte så glad om att hon inte fick handa botten ganska. Nej, då. Så är 13-tal till Kyndil. Slasher 9 minuter farner och i 17 halvlek. Neistin i alla fall Birita, Asa, Eir, Inamina, Birita, och så atter här Vistrøy, atter allt på plats. Och en ena för Jacqueline. Där må Asa näck bättre efter henne. Hon tar halda till att hon är pensionsålder i handbollsliga, så tackar där fel. Hon har gjort helt goda mål. Ja. Hon placerar väl. Hon lägger där mitten armen och Bonja Majo. Ja. 13, 20 minuter farner, och så är Kyndil fullman av ratter. Bara Suna och Anna Bremnes. Så det har med igen, Suna. Och så innan striken atter. Och ja, kan se där. 30 meter, ja. Inte bråska ses för. Och frukast i så tidsje. Oj, så kvartar där botten nästan ut av vattnet. Men där här var så för så i all kommer vi för nu. Anna Bremnes längt om för den. Hon ska spela sin bedro. Ja. Neistin i alla fall. Bara Hansen. Och här var inte så domarna. Och mamman kör Kyndil i väg som skulle tvåa längt. Det skulle välja att ta tryckelösna och ta en Jörgensson. Ja, och Asa klarar jag fylla Victoria för. Det är just det, ja. Hon har resten shot efter. Kyndil i alla fall. Det lyckas med spel i färdig upp en like för som första linjen och maktar nog väl. Men det exploderar jag tycker. Jag stod i handboll men det var så jag vet att Alvin kan inte lägga gå som det här var. Nej. 21,5 minuter färdig och 17 halvlek. 13-13. Där röjer oss nära och med sin distriska avgöras lite igen. Som stövan är bort nu så är Kyndil färgmästare. 1 mål för Neistin som man tar börja till morgon. Kyndil skjuter och får hotna kast. Ja, det var en armbra. Ja. Och hotna kast i tidsen. Osley Suna dötter till Suni Hansen. Anna Bremnes, bara Hansen. Ut av vanchen, Tori. Och hon färre skomp och nej, hon tar färre inte se det. Och så är Neistin i alla fjätter, Brynja. Och så... Gott till Torlöv. Och den är full av efter. Och... Ja, jag har väl lagt näck för det. Ja. Det är nog så god intensitet nu. Det kämpar väl. Ja. Och så är timeout. Ja, det är bättre än i förhållande. Det är näck bara... Det är morfera. Mara Plumoj och allt, ja. Morfera och stort lite jätte. Ja. Det är lukast som att här alla vaknar här. Nu är nyårtäljningen till det här och här vill jag bruka allt som där ägaren till att få en kilo på andra distan. Nämligen. Det är så viktigt att vinna den distan. Jag bara lynar. Ja. Allt man gör. Nämligen. Det är kappingar är som ständer på spel och är satt nolla, ja. Så det är spännande jag vet om Kyndil klarar blir vi lösa världen så någonstans som där nu gör så får några fina inspelningar in till Bjärt och man ser andra som kan komma på kant. Ja. Och tar sig matchen och skåra. Neka säger till dem. Så man ser stadigt att skottstation inte är för gå. Här vill det för inte spela nu väl upp till att kunna komma till där skotten. Och högra så jag kände hon är lämmen alltså allopsliga så här är det var ju att för att rikta på målen härifrån. Ja, och så alltså hade hela spel upp tappet där till 24 alltså. Så man spelar på att här premisser som är det. Det är framvis en knallhörvärja och skjuta ränningar och i returfastne och så framvis. Hårt arbete och hjärta och viljan här och viljan jag säga. Ja. Och där ser man också, det vill jag att här tänder alla. Ja. Särskilt nu allt igen. Spela herrare och skjutare. Här skjuter och så är frikast till nästan. Birita till Bar Hansen, Eirberg. Birita för en motor. Nio natter. Så där. Om man kommer Jackson vid Hilton. Brottskast. Är pressad där så långt in att där stannar innanför. Ja, innanför ser damer nu.
Ja. Där Brenti och Janne, men hur spelar detta? Jacqueline skjuta. Hon är ju Hon har vuxit för bäst mål. Ja. Jacqueline Doros, veteraneren. Nej! Maja Björkar Atter. Maja ständer väl. Ja. Nu är det Atter här som är där ute för finalen. Så där Kyndil. Här räna Atter i strikerna, men bollen kommer inte vägen fram och Neistin för att stäva in någon. Det är otroligt spännande. Det är synd för sätt ja. Och Neistin Atter i alla på där om man missar han. Så räna det Atter och så detta där. Och så är två minuter till Barry Hansen. Ja. 13-13. Går 12 minuter kvar nu. Kyndil vi en spelare utanför 2 minuter. Och att det som blodring tar är nu för att rycka. Så ska man först fram eller ska man stanna långt inne? Ja. Det är Kristovan. Ayra Batchnon nu. Alltså högra vant har skiftat inte rum. Birgit tar hinna Batchnon. Bara han sen mitt för det. Ja, här var han inte. Nej. Och så Asa, hon skorar! Och så är Neistin efter 8. 14-13. Så för Kyndil att reala upp. Ja, så rullar det ner och så måste han nu så där bästen. Ja. Det är det i storrond. Jacqueline och Asa och Marion. Suna. Okej. Det är helt en ordentlig bredd in där bara. Anker är ganska helt i att det var tråk. Alla spelar lagvan. Ja, det kunde också med dem. Ja. Här med han har fått ställa innanför och så vill de straffa. Ja. Men Asla är jag tror ju det var inte. Ja, nettopp ja. Ja, Suna för. Anna Bremnes vid brostkastet och skorar! 14-14. Och 14 minuter kvar nu. Och i sätten håller. Sätten håller nästan håller igen. Och det blir bara mer och mer spännande som 2 gånger. Neistin att alla på. Kyndil manglar en spelare. Halv minut efter är utvisningen inte bara. Och så där man nästa bön. Birgitta inkaststötter. Jacqueline Doros. Och så miste hon fet här och miste botten. Ta misslyckas. Ja. Så för Kyndil att alla upp. Och här jag kan säga nu en löte på jag kan ska få in spelaren in så är bara klara att komma in där. Ja, där får man ner. Där får man ner efter nu ja. Bailin och Folmanna. Nu ett kvarter är färdigt och ett kvarter är efter. Jag hissar i ärefinalen. Och här centrar jag honom. 14-14. Anna Bremnes, Suna Hansen. Och så Anna Bremnes. Rainer att spela bollen i strikerna men Brynja vill jag gärna ha in. Ja, det är ju lyckas väl här till. Ja. Bara och Anna. Hon räcker igen nästa spelare. Ja. Det är så nu. Ja, så ska hötta för igen. Nej. Som man vill det ha hotnakast. Men det blev målkast. Och Neistin ju alla bättre. Här. Bara. Och Birgitta. Bara Hansen till Birgitta ingångsätter. Och så skiftar där. Så får Jacqueline ut och inkommer Susanna Nötsöj. Lilja Moore här. Så lägger bollen 18-4. Birgitta färran. Så Susanna och Birgitta. Och nu man kommer Jacqueline så Birgitta. Så väl spalt in strikerna och ett gott mål. Brynja High scorer. Och go inspelning från Barry Hansen. En sån maskera frispelning. Här ser man väl det blir vi hålla pressen och spela bäst bojar så blir det bra för ja. Ja. Och Kyndil Rainer. Men Suna vill stäcka. Frikast. Bara. Nej, ja. Och Anna spelar mitt för det och här är det bara. Och Suna. Tori. Så Anna innan till Bjärste och så är det efter tvär trutchar om Anna.
Kyndil, det verkar som att Kyndil vill ha bassen för ut i höger så. Nej. Och här är väl plats också. Ja. Lucas som tar hitch så långt. Och så åter in till strikerna och så fick det där braskat. Nu kanske det har varit innan för jag vet inte. Och kvart varm minuter. Ja, varm minuter. Susanna halvtid. Något så varm minuter. Ja, Anna Brynnes är väl äckligt tryck halvtid över skott först brastkast in ett 2. Ja, jag vet inte om det går så. 2 av dem nu för mål. 2. Ja. Så är det att 3. Och hetta för Neistin mål 15-15. 15-15. Det kan komma en kan säga att det är utvisningarna. Ja. Om kvar klarar att få flest mål. Just det. 16 minuter kvar 13 minuter efter. Och linjen fylltjast. Neistin är också över 8. Kyndil för jaunlag. Händiga för Kyndil framför den. Akkurat som det ska vara. Och till öjlig avgörande. En jaunlager kan avgöra det här i den. Och så är det Arberg. Och vad säger de? Är det Virkänt? Är Malin Virkänt? Har det med skrift. Okej, Malin är inte Virkänt. Framvis 15-15. Är sätter han nätet men Malin frukt men det sker inte. Hon har betytt Anna Kvetsia där och tog botten dömter. Och så för domaren över vi har en golden korste till vänjaren som Neistin halvtid. Ja. Han är inte blöjer. Han blev jag tar två vänner. Så där han själv Scott Harrington här så han. Ja. Ja. Han tar väl in. Ja, jag vet Charlie, en spanjol eller? Ja. Halt nej. Nej, lämna han är också spanjol ja. Och så får se för jobba vänner. Nå, han spelar upp att det Anna Brynnes till Zoom. Så ska snäcka plats runt Charles. Ja, och ja, hon var pura och så tar en spelare bort nu så lägger han helt så inne. Hon är förtapp på vägen att han är allvar. Ja. För slakta Nordla. Och att det här en Marluta stövan Kyndil som blev missbrukt och bland. Jag glömde på så. Ja. Det har där finns ju alla på så här sätt någon like. Flyer den här för det går här där. Ja, vi är där. Ja, Båda vägen börjar det snart. Ja, men ja. Tvär ut igen lite löt jag snä. Där fick du först inte kackna där. Och så Asa var det inte on ekveter nej men checka akkurat. Och här gott också missade botten och så för Kyndil och så för Neistin. Det är öjliga till först, men det är näck för och vi vill näck vara krafter brukt där. Inte lätt att döma helt där. Neistin i Alopen. Och Assa dammar nästa på. Och hon för själv. Men nu är det Neistin manglar ju en spelare så tar Reina Adralan. Nej, jo tar det är kött full man är. Susanna inte minnas mål. Ja. Så där Lilja, hon är så kvick här, men hon får inte mål. Maja är kommen nu i omträningar och hon bjärkar efter. Så det ska det kan spokstjön. Så är det Suna, så är det Bara, så är det Anna Brynnes, så är det Tori. Där släpper inte Jack någon. Så må där Reina är väl tallnar. Spela efter och fram och finna ett först system. Ger också avvanta som kan lyska vägen upp till Neistin. Kyndil vill jag tror att gärna ha Onnur på skjuta eller få bassen Tori men där det kan väl upp i Airo och Lilja som Neistin. Efter ena striken. Och han får en meter och Malin Virkänt. Så blev det 16-15 till Kyndil. Och så är det ute vid 20 minuter kvar nu. Ja. Väl ofta. Ja, väl ofta och Bjärsta är otroliga röst alltså. Det är och en kämpar. Hon får alltid och först att målet la brottskast på tur. Neistin i Alopen. 20 minuter efter Disnon. Bara Hansen. Marion Tandberg. Bara Hansen. Och släpper inte framåt. Frikast till Neistin. Ja, nu Marion finns pausa alldeles. Ja, nu är vi utanför. Nu kanske han kommer att vi nutchon kraften. Och Neistin är bruk för mål nu. Ja. 2 mål för att vara av FMK så efter. Så är det Arberg. Kommer Jack och skorar. Hon skorar. Gott mål. 16-16. 16-16.
Berlin i Fullmaneie. Kyndil i alla fall. Bara Hansen, Suna Hansen. Sistarna boar. Det är sån ordentlig Kyndilsvakt här, så de må spela grönorna så här. Det är mamman och pappan nu, så inkarnerar i Kyndilsvakt. Suna. Så det Anna. Så bara. Ja, så nästan att vi alla fem. Bollen dömd till nästan. Bara Hansen. Marion Dampek och hon blir dömd för att tråka. Ballos feiler. Ja. Det är öjligt hektiskt, öjligt intensivt. 16, 21,5 minuter färden. 8,5 minuter efter att spela. En jaunleiker trycker Kyndil förjamästarheten. Och en seger som vera man. Neistin skall vinna. Skulle vi få en final i morgon. Suna rönar att överskatten ränte. Hon var så krasht hon fick stjärten. Så är hon bollen efter innan mina. Anna Brymnes i vast. Och så ja, här är det ett först. Neistin att alla bara Marion. Och så det Birta. Så är Goron kommer in efter. Birta. Marion och bara. De spelar bara ut i batchen. Men här måste man skifta kanske. Birta. Marion med tvåre. Birta. Så det är ut i batchen. Bara Hansen. Marion Damberg. Birta. Spelar äckligt kött. Men Lukas är ordja kommer jag någon så gott plats his med in. Hon det gott spalt bara och pura läs. Ja. Man klarar iver lite kanske och ju se här. Ja, så var det ju sånt mer kallt där det liksom press i kom, ja. Och man det finns få spelare sånt där så på första. Man klarar kanske han ordliga roll spelarna Lin som hiver iver lite som ser nu är det hända vi in och vi då sätter akkurat för och här var så att det med att det var en spelare öle gott plats. Vi där så ut i batchen så kände att Oslo säger Ekvilja för ofta. Så är timeout. 6 minuter efter och 16-16. Jag tycker att Oslo blir mer nervös att stanna ute och så för just därför fick några bästar och slappa. Så är det kallt på en färd chans ganska ena för. Det är ju snägt vad som far ute. Shot med neckplåset. Det är högst klass norsk vill ha va. En högräntan kört på högra våningen. Det är det bästa som mannen. Ja, jag vet inte. Jag har varit med och heter här för ända vi att det är antal jaunleiker ett lätta månad. Ja, det är snägt. Jag tycker vi ska vara några som ränner från hinn och så tycker vi. Det är för intens och för takt och spännande. Ja. Det kan leva sig att ge upp eller så där så. Så jag bara i mål med standa väl. Ja. Så det tycker vi inte. Och då vill jag att Berlin har varit riktigt att komma till där gå stövnar och ta det gå stövnar så kommer så för mannen släcker ja så det är inte visst att komma så grulen är måla trätt helt det är det är bara 6 minuter efter och ja 16-16 Kyndil ska carry all upp ja här är Europa offerster avstående kanske mer att ta gröna tar tävja mästarheten nu. Mästarheten 6 minuter borster ettla Kosover. Ettla verda i morgon skulle få en skil på det. Så spelar upp att pitcha. Bara Anna Brymnes, Tori Goron Restorff. Anna Brymnes. Ja, och så för Neistin fram och Orekvar till Östjemla Kyndil också. Att Brynja kommer släng fram. Bara Hansen. Anna Brymnes. Nej, och så för Neistin att stäva bollen. Asa. Bara. Marion. Birta. Ja, jag tror att han vill. Jag tror att han har bollen ut till Tori. Ja. Men det räcker väl. Neistin. Bara med fyren. Vänster med till Marion. Runt efter. Birta. Bara. Marion. Marion, vi är en Birta och så hon blev stäcka frikast. Det är varje när som
som arbetar hårt jobbar om förstånd. Vägelig tropelägare vi spelar sig i köknen. Bara Marion lottas först för Vojare, Birita. Vojare, Eir. Och räcker oss. Tar vi brastkast till nästa. Man stannar innanför, tror vi. Ja. Brastkast till nästa. Det var bränt tvärfyr. Ja. Nu ska Marion röna sig efter. Ja. Så är det Marion Lisiana. Först var det Marion som bränte och så var det Jacqueline alltid som bränte. Ja. Och nu ska Marion röna efter. Men jag hade Marion över något för cykel och man ska fungera. Ja, hon får nog köpa bränna flera för. Men Maja är inte kvar som helst. Nej, nämligen. Så kommer det. Hon skorar, men det var lika vi. Hon fick han. Ja. Så är nästa nota. 16-16. 5 minuter efter. 5 minuter efter. Kyndil i Alope. Bara. Och tar spela bara till vänster Kyndil. Och det blir så öjligande. Kompakt ur vänster så ju. Ja. Hej så om Janne Asli bara kom igen i övergång ganska lockshore för 5 cm och Rörsli och här hon vill spalta här ute. Ja, och så då en zona själv. Det blir frikast. Från exkvittan och så till. Anna Brunnes. Zona. Han får in det. Hon skjuter och räcker i hälen och Frya hon iras öjligt. Ja, Frya här. Här är några stöver som Frya kanske helt rätt. Hon kunde ha bjärga, men det är små marginaler. Sejan. Och 4 minuter efter. 4 minuter efter och efter Jan Lager. Bara han sen så nästan någon. Marion och Malmar bjärgar och Kyndil här bollen. Och kan se domarna ner. Marion lyckas. Han har väl tänkt avslut. Ja, hon tvättade sig bara efter bollen och lägger sig med. Och Marion Danberg. Ja, hon ser inte groggy ut. Släge lägger det ju. Det är sig släge. Ja. Hon just inte bara om Martin styr sig på. Nej, så ska han titta till, va? Ja. Ja, så är det knappt 4 minuter efter att det är någon. Där ständer det igen någon Sejan. Och nu är Kyndil i Alope. Och inte försöka utrustningar nu så snö. Nej. Jag vill ha. Per ansvar kanske efter nu. Det kan vara och dårt. Ja. Så börjar han alltså att knowledge har jag vill han vara utrustningar. Anna Brunnes. Vill han musikna med här. Och här kommer det flyr ut mot honom och tar det frikast. Anna Atter. Och så är det bollen dömter till Neistin. Bara Hansen framåt till Brynje. Och ja, inte chans. Det var inte möjligt att känna. Det var frikast. Där röjnar pressa fast nu och signar till Kyndil. Det lyckas inte. 30 minuter efter. Sejan. Nu är det Neistin i Alope. Bara. Ivast. Så är det Marion för inna. Och så är det Amina. Ut efter höger med en. Birita. Och så för Bjärsta. Och där Roma förrast. Det var lycka vi. Öjliga tepers. Öjliga. Små marginaler. Tackling och Bjärsta var för hur. Ja. Och det var rätt dömt också. Neistin. Och så är det Roma med bollen. Eider uppe. Och man för det. Ja. Alltså, ser vi nu att Kyndil för mål nu. Så ska Neistin ha 2 mål. Och vi som tempon som är värre att det är så längt i mittenmålen så är det inte. Det kan vara ett avgörande mål som kommer. Om det kommer kan nu. Sakta. 2 minuter efter. Sejan. Man var inte alls. Jag ska andra linje och så sätter vi tempo ihop, va? Ja. Och för en annan för att repetera. Kyndil ständer sig vid anlägget. Täcker Neistin inte. Här är Zona. Och här är ju ordentlig hotna tökon. Ja. Det blir färdig med kronar nu. Domarna av händelserna loftnet. Det blir här Kyndil sig röjna. Och Zona. Hon fär frikast. Hon smäger sig. Hon är bara 16 år alltid. Hon är stärk. Och går förskifte. Ja.
Men nu är det bättre att ner Alfredsen. Nu ska man ha skott komma. Och så är det bara Hansen. Hon bjärkar, fria bjärkar. Och så för Neistin i all upp. Birita och Eir. Och Birita, och här är bara 21 minuter efter. Ja, så ska vi kvartårtacka Albert. Ja, en god minuter efter. Och här är Sejan. Neistin hever ett mål. Manglar mål. Neistin manglar mål. Får det. Kyndil hever ikke, og så er timeout. Ja. Etter akkurat det som det skulle være. 1 minutter etter. Sejan. Ikke avgjørst. Neistin i alle for. Det betyr til at det kan føre på over. Ja. Og nu får det høyst ut at välja seg systemet kvar. Ja. Og vi ikke kommer til å fatte noen ganger. Ja. Og helst. Ja. Her er det rom til Kyndil bare å få fært i bøsten. Ja. Så där skulle Neistin ska ha mål för jag kommer göra. Där må ha ett mål. Kyndil må göra nu. Där är Bojar som står ner. Ända då Sejan, det alltså ända bistren Onnur. Så är Kyndil färgmästare. Tar sig om 1 minut. Ett mål till Neistin bröter allt. Och det är tröste ligger nog mer än Neistin nu. Här skulle ha mål. Och här gånger så stressar få mål. Och Stövan säger något sånt. Sejan, det är synter under Mial för en handbollslig. Och här att möta skora Neistin nu. Alltså, så är allt pressat ut. Ja. Men så sagt, vinner Neistin så är det inte framvis avgör så ska det vara i morgon att ska avgöra. Ja. Så är det dessutom uppfattat tidsjen. Och det är 8 sekunder färden och sista minuten Neistin i alla fall. Bara Hansen, Birita Ingolsdotter. Så det är Marion Dalskar, hon heter Marion Damberg. Och så är det Birita. Och så är det Marion, och så är det Vankeren. Assa, men Maja Bjarkar. Hon är huvudslagaren för Kyndil. Men ännu har inte avgjort. Halva minuter efter. Nu må Neistin fram av vattlen efter Kyndil. Och vad hände så? Anna Bremnes. Så timeout. Ja, och här är 18 sekunder efter allt det, ja. Ja, men alltså här finket där Asio Jöknon, hon var rätteliga väl, hon var fri. Ja, det var en god chans. Ja, det var det. Men alltså Maja, hon björgar. Ja. Och det har hon gjort ofta nu. För gå mamma vill jag säga det. Ja. Och tvärga över ju. Ja. Är det färdigt som nästan någon? Det är inte ordentligt färdigt, men tar mot på posten fina vägen från Kyndil. Här skulle få det att täcka. Ja. Det var en mästare här, ja. Ja, det skulle bara ha Kyndil att täcka posten väck på en eller annan måte. Ja. Och så är det mot att det är fri chans att det kanske släpper mitten av stenen. Ja. Så är det fri att ska täcka den inne och så ska han sändas fram. Jag ska gänga kör för nu. Då är det kört 18 sekunder efter. Och nu stannar avsvararen till Kyndil. Atler Kyndils avsvararen har rasch och tar vi kör ner läggvarbrester. Ja, det här var bästen. Ja. Och det hade hon 18 sekunder till att utan att missa så står där under. Ja, och det är spårningar om Kyndil klarar halda bollen igen illa det här så uppgör att det släpper Jöknon. Ett av nästa stryker stäv bollen. Tori. Där skulle bara inte jag tror med. Sona. Och nu man kommer Jöknon. Hon skjuter och så är det Neistin till 20 sekunder kunde klara det. 8 sekunder, 6 sekunder. Så är det Amine, 5 sekunder. Birita. Och 2 sekunder. Där nu det inte. Men kan nu? Frikast och det var ett skott och det släckte ut det att han kunde inte skåra på. Det var vanskligt. Det lukas annars att få bästen. Ja, där fick bollen. Det är press av Son och här på mötla att köta. Jag vet inte, det här fristar ju alltid eller stund av oss inte det här. Sån är körligan för snow outgör deras sten. Alltså nu vet jag inte klockan är alltså till ett skott efter så vet jag så tjän. Är det där? Eller kvar? Då är ni färdig. Så här sant så det något bra. 2 sekunder. Ska se där. Jag vet. Så. Jag vet inte om det är 3 sekunder, men det är så att det har varit. Det blir spalt upp till Marion och så är det spårningar om hon får skåra.
Her öjliga Kurleväse roleitje, Anke vet näka, jag vet Ja, domar vi så gång själver. Forniger ner på såna tøy efter. Klockan säger Anke, hon sänder bara 30. Men det ser ut så till inte ett skott. Tar av tøy spel upp till. Här går ju en alver. Ja. Ser det ut. Men så måste klockan kunna backa efter. Jo, jag tror jag men eller fråga att det var långt ute. Ja. Ja. Men det är under alla noter är det mestadels 2-3 sekunder att snurra om. Ja. Här är inte kaotiskt det det ser det. Det går snägt sekunder efter det är så. Anke vet. Jag vet inte hur det ser. Nej, jag vill chanka fingrar lopp igen. Nej. Men Neistin ska skåra nu, annars är Kyndil färgmästare. Och det är 2-3 sekunder efter loppsåret. Det är det enda steg han får på sig stön ner. Brynja ständer på botten och till Marius som ska få han och så ska hon skjuta. Det är nog så einfalt det som ska gänga fyra sen. Klockning vi. Och så är spårningen om Kyndil nära komma fyra. Och jag vet inte när det ska sättas igång. Domarna tåsa och domarna bor och sörda vänjare och allt det här är det rena kaos speciellt där. Pura omöjligt att kunna veta vad händer och när detta ska börja. Och så kommer Sofos rännande och Tom här. Och ropar ut till Svinar Askårar. Jag vet inte vad det snurrar om. Och inte var näker allt. Ja, det är öjligt. Att så givande ju. Nej, norska vi har sagt och Kyndil vi har sagt. Ja. Och nu ser det 3 sekunder. Ja, så ska en annan med komma in. Jag vet inte det är en KT med som ska linna klockorna. Ja. Det må vara att vi måste få klockorna visa till som efter det. Det är väl det som ska till. Anker säger att det var 3 sekunder. Jag vet inte kvar det här. Ja, det är så bra domar lite. Som det var 3 fingrar ja. 3 sekunder efter. Ja, och nu är det kommit. Nu är det 20 klockan. Okej. 3 sekunder. Det kan lukas, jag nästan någon. Det kan lukas. Men här är inte det att jag ska skjuta spänna vägen. Och Marion ska spela stopp. Brynja ständer på botten. Hon har spela botten till Mariona. Och Kyndils kvinnor svajma som flor utan om. Så färger botten. Så skjuter hon. Nej, hon fick inte mål. Men Maja var pura stöv här. Hon måste låta botten vara in. Kvinnan för en dystvända i Seichan. Och Kyndil är färgmästare i Kvinnuhondbóltur. Där var kappan nästan och spänningen hetsar till alla sista sekund. Och jag vet inte vad jag kunde se han innan. Sättningen har läggt mig spännande. Neckmar är testet. Ja, öjliga. Neckmar underhållande. Det var öjlig fröj att han kunde. Det var otroligt spännande att det. Och att det var bara så kaotiskt det senast att man anar inte vad hände. Och tar blå vi är det förfärliga harmar som vi såg. Men alltså, ja. Det var en kamper, ordentlig kamper och tvär. Mannigar som ströttes av ötlån alve alltså. En av de godaste nu. Ja, det blev en fin distrikt som samman Onnur kom. I första centrum av spelet var så i förra läget. Men jag hade att det battna i Nekvon motorn och i sättna halvlek. Spelar för att gänga bättre och ja. Men man vet att det inte Neistin. Det är träga av er så då blir det att det här får inte på sig alla spel som kommer. Och tar det så kommer intensitet ur distan och det är så tätt så blir det en god distrikt. Ja, det är det. Det är alltid flott världspel. Det är flott, ja. Hvis man kan bli som man ser tentro på varje spel så är det verkligen det som är avgörande. Och Heselin spel är inte speciellt polerad en handboll. Alltså, det är alltså krut herrar värjer och det är färre till makroner och herrar närdister och negativa tacklingar. Ja, alltså här är liot, här är inte nöjt vi näkar tre finaler. Tror att Jaunlager var nog mycket att Kyndil. Har vunnit fyra finalerna 26-22. Och nu ändrar det jämnt. Seichan och det märker att Iver Tvärdister är Kyndil färgmästare. Men fick Neistin detta mål här utan sista 3 sekunder någon så skulle linjen åter i morgon spela och ta hejsvärne kraft efter och nu utan. Ja, jag tror för en kämpa. Ja. Vi kan också se att vi fick drama till sista sekund och i landskappingen och i förestående Kvinnuhondbóltur. Och spänningen var otrolig här i finalen.
Och det var så tepper som det fick vara och ligen är det så mycket jävn att det måste nästan bara ända så länge som det nog ena för körte och ja. Hette är det Helene som nu i några år har varit i finalen och Neistin vann i fjör och Kyndil vann så i år och akkurat år vann Neistin och andra år vann Kyndil. Helene har skifts där vunnen nu i några år kan vi säga och jag vet inte om hette är det som händer Sarstuna kan andra fyra där först Kvinnuhondbóltur att akkurat andra lig kommer upp i fast kött. Man var inte alls men Kvinnuhondbóltur är det så ringt det så rakt på vägen. Det är just stora mål. Ett onkel väl från det läsa eller. Ja, allt det där ja. Och för andra ska vara spelare till så när att ansvara. Ja, just så ja. För man ja. Men att det gamla linjen som var storlig först som Kvinnuhondbóltur. Det är alla kom för sig men det kommer kanske i huktion stjärnorna och VP och VF kanske till dömes. Stjärnorna det näkva går unga lagar. Här är det aldrig att Onnur handlar en orange som blev förmarstare. Så här näkva vad ska vi? Ja. Och VF här har vi haft ekvaliga skejer. Och det är det sista ända också avgörande till ungdomsarbete att få upp till tack av det här livet kändes så är det såna unga jenter som nekar att han har spalt samman för att det var helt unga så vet du vad alltså. Ja, spalt samman. Norsta liv och sen nekar unga lagar men här är lugga all Jacqueline och Asa som är och synder äldre aktor. Ja. Men man säger snäggar utlänningar kan det först kunna. Här är färre här av Vattnet absolut. Men Malmö som kände han är en av de utländska spelarna och Eisner ser avgörande spelare och Eisner tog han like låt i hästen dess nu. Nämligen. Helt avgjort. Ja. Ja, jag hade jag vi färra att tacka för Okkon här och i utåtörhöllne och hals och i Havn. Så är landskapingen i Hondbóltur Leo. Mansfinalen var avgjord i det. Det blev helt inte nej att vi är tredje final i morgon. H1 vann båda finalerna. Och här ska kvinnan blev det så Kyndil som vann fjärde finalerna och fick janter och i fjärde finalen och så var det nog mycket. Och det var Hans-Erik Danielsen som filmade eller strömmade i den här distan och så var det Nina Johansen som var vimästare som är här i kväll och är det så nummer Neistin. Och heter vi det sista för Okkon och vi kan så helst säga att samröver och Anna Bruce Friesen här distan här är så i 3-2 manna kvällen. Vi vill så att vi idrott i morgon och tar det fotbollter som är av skronen. Tack för Okkon.